trevligt att vara här igen. Anders Sjöqvist heter jag. Jag är förläggare för fackboksutgivningen på Bokförlaget Forum. Och var sist här med Mikael Söderman på en trevlig kväll med Fredrik Paulun och... vad heter han? Lidberg, brottan. Det var trevligt. Idag är vi här av en annan anledning. Det är med anledning av att den här boken har kommit från tryckeriet. Christian Gidlunds bok I kroppen mitt. Och ja, det här är en, ja, det är vissa böcker som man jobbar med passerar ibland lite omärkt förbi, och vissa gör absolut inte det här. Och det här är en sån bok som inte har passerat omärkt förbi hos mig personligen och alla som jag känner och förlaget och alla som kommer i kontakt med boken och med Christian. Ja, drabbas av det här på ett starkt sätt. Vi fick den här i tisdags. Jag var bortrest och förhörde bara om att nu har den kommit. Och Christian var uppe på förlaget och fick ett ex, och så tog vi en liten bild på Christian när han stod med boken. Och våran forums hemsida är inte en av de mest välbesökta i Sverige. Facebook-sida. Utan det krävdes Christians hjälp för att det skulle bli lite aktivitet på den här sidan. Det brukar vara typ 5 gilla när vi gör någonting där. Men nu så har jag bara 20 000... Ja, just det. Spridning på den. Så det var en helt annan reaktion på Christians bok än vad vi är bortskämda med. Och det visar nog sprängkraften i de här texterna och i Christian som person. Och ytterligare fick vi bevis för det i förrgår och igår, då boken gick upp på första platsen på Adlibris topplista och tvåa igår. Och det är bara på förhandsbokningar, den har ju inte kommit ut ännu, utan det sker ju först om 2 veckor. Nu så ska jag inte prata så mycket mer, utan Christian ska få berätta själv om boken och om bloggen som boken är baserad på. Och jag kanske kan säga, jag har lite så här det är dagsfärska besökssiffror på den här bloggen, men jag tror att när vi började prata så var det 3 miljoner, och sen efter 2-3 månader så sa jag, men nu är det 6 miljoner. Nu vet jag inte vad det är här. Ja, det är snart 7 miljoner besök som har varit in. Ja. 7 miljoner besök på bloggen sen starten i mars 2011. Det var väl aldrig min tanke att det skulle bli på det viset. Det har aldrig varit min avsikt att skapa för någon annan än mig själv egentligen. Det har ju varit för min egen skull som jag har skrivit, och det är fortfarande i första hand för min egen skull som jag gör det. Jag vill inte tänka för mycket på att det är många människor som går in här. Men jag ska ta det från början på något komprimerat sätt. Mitt namn är alltså Christian Gidlund och jag kommer från Borlänge. Jag är 29 år. Jag gillar hockey, hästar och Tove Jansson. Jag är nästan som alla andra, men jag är döende i cancer. Mitt ärende sorteras in i kategorin vård i livets slutskede. Jag hoppas att jag kommer få uppleva den här sommaren hyfsat stark, men jag räknar inte med att få uppleva en till jul. Allt började med att jag trodde mig ha gått in i väggen i början av 2011. Min kropp fungerade inte alls som den skulle göra, och efter mammas inrådande vänner i Borlänge så kom jag till slut iväg till sjukhuset. De tog en massa prover, och efter några dagar så visade det sig att de hade hittat en tumör i min magsäck som var lika stor som min handflata. Den satt i magsäcksväggen och sträckte sig mot smälten och blodkörteln. Så plötsligt så väntade cellgifter och en omfattande operation där min magsäck och min smälta opererade. Behandlingarna fortsatte innan de avbröts i oktober samma år. Då såg det ut som att jag hade klarat det. Och det var ju smått overkligt att plötsligt kastas in i den här stormen, men
också overkligt att man faktiskt hade klarat av. I augusti förra året så hade jag efter ett par veckors svårigheter att äta återigen kommit in till sjukhuset för att se vad jag får problem. När man gör en sån operation som jag har gått igenom där man syr ihop tunntarmen med matstrupen så blir det ofta en skarp, en ärrvävnad som gör att det är svårt att svälja. Men där kan man oftast hantera genom att man gör som en ballongsprängning och strupen vidgas. Och allt tyder på att det bara var ett sånt ingrepp som krävdes, sen skulle allting vara bra igen. Men det hände ingenting då. Jag började på mitt högst amatörmässiga sätt för första gången diagnostisera mig själv på något sätt och förstod ganska så omedelbart att det var någon form av cancer. För vad kunde det vara som tryckte på min matstrupe som jag egentligen inte sväljer? Det måste antagligen vara någonting som växer, och vad växer i kroppen, det är cancer. Och den här gången så bedömer läkaren att det inte finns någonting som de kan göra, utan den behandling som jag går på nu är en bromsmedicinering. Så det är som att jag lever under ett konstant mordhot, som att jag har ett lasersikte på mig hela tiden. Under de senaste åren så har skrivandet varit en av få konstanter i mitt liv. Och jag kände när jag fick min första diagnos att jag inte kunde sluta skriva då jag antagligen behövde det som mest. Så jag startade den här bloggen framförallt för min egen skull. Det blev min terapi där jag kunde lägga många tankar och funderingar bakom mig när jag väl hade skrivit. Det blev också en plattform där för mina vänner där de kunde se vad som hände i mitt liv eftersom det var så oerhört turbulent. Det visade sig nämligen väldigt snabbt vara oerhört påfrestande att vara den här sortens budbärare. Döden på en blek häst. Och bloggen började länka sig vilt till höger och vänster. Och som sagt, nu har den haft snart 7 miljoner besök. Och det har ju som aldrig varit min avsikt att... Det är inte uppmärksamheten jag har sökt, utan någonting helt annat. Jag hade sedan länge gett upp tanken på att överhuvudtaget bli publicerad på något sätt som författare. Men jag kände en oerhört tacksamhet när Forum berättade att de ville ge ut de här texterna. Jag kände också en lättnad över att jag ser det som min runsten på åken. Det här är mitt testamente skrivet i blod. Det känns skönt att få lämna någonting konkret efter mig som min familj och mina vänner faktiskt kan lyfta upp. Och när de lägger ihop de här olika bitarna som jag har kastat ut i den här boken så känner jag att det ger en ganska tydlig bild av vem jag är och vem jag har varit. Och det här är en märklig berättelse. Det är inte alls en vetenskaplig redogörelse för vad som händer i kroppen när man blir drabbad av cancer, utan snarare mitt vittnesmål om vad som händer mig i frontlinjen. En frontlinje där jag kanske kan vinna slag, men där jag kommer förlora ett krig. Och det här är också min uppgörelse med min bakgrund i en arbetarstad med droger, med sorg, sex och min familj. Min uppgörelse med människans rätt att bestämma vid sin egen död och sorgen över de barn som jag aldrig kommer få. Och det faktum att mina föräldrar kommer få lov att begrava sin yngsta son. Och jag vill nog påstå att det inte har getts ut någonting liknande i Sverige. Jag har levt ett väldigt rikt liv, vilket gör att jag kan sitta här med betydligt mycket mindre ångest än vad jag skulle kunna. Mamma säger att det är ungefär som att jag har haft bråttom, att jag är snarare 89 än 29. Och det stämmer nog.
Jag har sett världen och jag har sökt mig till och fått uppleva äventyret. För att jag har förstått att det väntar runt hörnet om man bara vill. Mina drömmar är annorlunda nu. Men de är inte mindre värdefulla, tvärtom. När jag och Anders träffades för första gångerna, när vi diskuterade det här, så sa jag att att en dröm var att få hålla den här boken i min hand. Och det är en märklig känsla av att plötsligt få göra. Jag tror att vi tillsammans på något sätt kan skapa en bok som verkligen kan lämna avtryck. Och det får jag väl se som meningen med alltihopa. Det är vad jag har att berätta om. Vem jag är, varför jag skriver och vad det är för bok som står på bordet framför mig. Tack så mycket för att ni lyssnade på mig. Jag funderar på hur många frågor jag har fått när vi har jobbat med den här boken. Hur orkar du, alltså, Anders, liksom, som förläggare, att möta Christian som är sjuk? Jag har inte upplevt det som något som helst problem, och det beror nog mest på dig. Alltså, i din rakhet när du pratar om ämnet, utan att då för den skull gömma dig bakom en distans, för det tycker jag inte du har. Men hur upplever du oss andra, alltså i ditt möte med omgivningen, när du ser dig själv som den här döden på den bleka hälsan? Alltså, jag får ju en oerhört stor omtanke riktad mot mig. Omges jag av väldigt mycket kärlek. Och det är jag otroligt tacksam för. Jag kan ju på något sätt fortfarande vara förvånad över att mitt liv kom att kretsa kring att jag blev sjuk i cancer. Det hade jag ju aldrig kunnat föreställa mig. Det här blir ju liksom... Det här är ju min ensam seglat. Mitt Mount Everest, tror jag. Det här blev mitt uppdrag. Och ja, jag vet inte om det är ett svar på din fråga, men jag är förvånad själv att livet tog en sån oerhörd vändning. Det var inte alls vad jag hade tänkt göra. Jag var journalist innan jag blev sjuk, eller jag har ju fortsatt arbeta som det över tiden. Och jag såg väl framför mig att jag skulle skriva en stor reportagebok någon gång i livet. Inte än, för att jag tyckte mig inte var tillräckligt bra på hantverket. Men jag hoppades och trodde nog att jag en dag skulle skriva en stor reportagebok. Det var en dröm. Och nu inser jag att det här är liksom mitt. Jag kommer aldrig skriva ett reportage från någon djungel någonstans där jag är inbäddad med någon rebellrörelse. Men jag hamnade här och har fått med mig någon sorts konstig telegraf där jag kan kommunicera hem till den värld som jag tidigare levde i. Så nu har jag fått den här chansen och känner att jag måste göra det så bra jag bara kan. Beskriva det här kriget. Så jag får se det som en möjlighet på något sätt. Motvilligt får jag se det som att det här blev mitt kall. Min fråga, jag tänkte nog mest på hur upplever att folk kan hantera. Alltså, tystna människor och titta ner i skospetsarna, eller
tar de en omväg. Det borde förstår du vad jag menar. Ja, det får då människor som hade kanske trott skulle finnas närmare har plötsligt försvunnit längre bort och människor som inte hade en aning om att de skulle visa sitt engagemang och kunna välja. Så det är väldigt olika. Men bor du i Borlänge? Nej, jag bor i Stockholm, men det är ganska mycket i Borlänge. Mm. Jag känner också att det är ganska... När jag pratar med min familj... Jag har ju blottat mig själv oerhört. Och låtit vem som helst titta på er. Jag har ju liksom öppnat den här dörren och inte liksom sagt åt en massa människor att kom in här och kolla, men vill de så får de. Men när vi pratar hemma i familjen så känner vi att det har nog varit bra att jag har gjort det från dag ett. Så att inte djungeltrumman går om att jag har drabbats av någonting helt annat. Vi lägger korten på bordet, sen så får folk ta till sig det om de vill. För det är nog lätt hänt att det blir så mycket spekulationer och konstiga uppfattningar om vad som händer. Så för oss som familj har det varit bra att vara öppna med. Jag undrar, var tror du att du har fått styrkan ifrån att hantera det? För man själv skulle drabbas och det var drabbas. Jag tror att jag skulle bara bli bitter och tycka såhär, alla andra kommer kvar och jag försöker. Man liksom inte sparar runt på sitt hål och liksom inte vill göra någonting annat. Ja, nej, jag kan ibland känna att det vore inte konstigt om jag gjorde det. Mm. När jag låg och täckte på mig fosterställning dagarna igen, men det hade inte varit konstigt alls. Jag tror min styrka kommer från att jag fortfarande är väldigt förtjust i livet. Att jag fortfarande är nyfiken, att jag fortfarande vill få ut så mycket som möjligt på den tid som jag har. Men skriver inte av det väldigt mycket ilska då? Det måste ju bli liksom en motsats att jag vill vara med och sen samtidigt är det liksom en möjlighet att vänta också på att vi inte får vara med längre. Jo, det är ju en väntan, det är det ju helt klart. Ilska, jag vet inte om jag känner så mycket ilska längre. Kring operationen 2011 i juni så var jag fruktansvärt arg. Och hade raseriutbrott som jag trodde. Jag upplevde det som att jag tömde hela mitt livs aggression. Och har sedan det ögonblicket inte kunnat bli arg på riktigt igen. Det är klart att jag kan bli förbannad och sådär, men inte så till den milda grad som jag kunde förr. Men skrivandet är en terapi där jag får ut kanske inte så mycket ilska, men snarare en sorg. En sorg att lämna de människor som man älskar bakom sig. Och jag lämnar ju dem med trauma att hantera. Och jag skriver i princip aldrig när jag... Eller snarare så här, jag skriver bara när jag har pistolen mot tillgången. Bara när jag verkligen... När jag inte kan stå emot det längre. Och det är väl det som är... Jag kan själv tycka att stora delar av boken är bra. Och det beror på att det är så fruktansvärt på allvar. Så där får jag bry mig sorg och ilska. Absolut. Tycker du att du har blivit väldigt förändrad under den här sista tiden? Förändrat synsätt, eller? Det började ju redan när jag fick min diagnos första gången. Så under väldigt kort tid så blev jag väldigt mycket äldre. Kände jag. Och det har väl fortsatt på något sätt. Och den förändringen var ju enorm, men den skedde under ganska kort tid. Nu tycker jag nog att jag har varit... Ganska mycket densamma i ett halvår kanske. Men jag har ändå förändrats givetvis. Det är ju schabloniskt, men vissa saker i världen försvinner ju helt samtidigt som väldigt banala saker blir det mest viktiga i ens liv.
Och... Ja, men så är det. Det är liksom, det är så fruktansvärt enkelt egentligen. Det blir så tydligt att plötsligt vad som faktiskt är viktigt på riktigt och vad som inte spelar någon roll egentligen. Men människan har ju väldigt svårt att förstå det där. Det är märkligt hur svårt det ska vara att förstå. Och hur lätt jag tror att det är att hamna i situationer man ändå tänker, vad fan har jag gjort med mitt liv igen? Hur kan jag göra allt det här? Men jag vet att du hade något inlägg om, som handlade om dina tankar kring att faktiskt avslösa ditt eget liv snarare än att låta sjukdomen göra. Mm. Och det blir också oerhört... Det blev en storm. Mm. Att det är rätt att göra det och det är rätt att inte göra det. Mm. Eller det är med att man inte får göra det. Och det där är ju tankar som för mig i hela mitt liv har varit väldigt främmande, för att jag har alltid älskat livet och gör det fortfarande. Och det, i och med det ligger det någonting väldigt ironiskt i att jag plötsligt har tagit till mig den tanken och inte längre, att det inte längre känns främmande. Utan att det snarare faktiskt känns ganska självklart att varje människa har rätt att göra vad de vill med sitt eget liv. Men det där är ju otroligt känsligt ämne. Det där har ju... Det där, ja, verkligen. Alltså, det är minerad mark. Men jag som har levt i den här situationen nu i 2 år börjar ju på något sätt bli ganska så läskigt luttrad av mina tankar kring döden. Och förvånas idag av svenskens oerhörd skräck för döden. Och vad tror du den beror på? Jag tror att den beror på det enkla att vi inte pratar om det. Jag tror att svenskens relation till döden var helt annorlunda för 100-150 år sedan. När infrastrukturen inte var utbyggd på det sätt som den är idag. Sjukvården inte var lika väl utvecklad. När det fysiska arbetet var mycket krävande. Då var döden nog mer närvarande än man är idag. Vi lever ju också i en värld där vi skjuter döden framför oss. Vi sopar in ämnet under mattan och vi plastikopererar oss och vi gör vad som helst för att vara 18 resten av våra liv. Och det man inte liksom pratar om blir ju en demon. Egentligen så känner jag att döden är... Kan det vara så farligt egentligen? Vi måste ju alla dö. Så varför gå runt och vara skräckslagen om någonting man måste göra? Det är liksom... Ja, det... Det låter ju en korkad jämförelse, men... Det är väl få som tycker att det är kul att tvättstugan, men ibland måste man göra det. Så man går runt och vara livet.